Sådär. Anta att den första burken har kolasmak. Vad är då sannolikheten att även den andra har kolasmak? Och här har jag ju redan räknat ut det när jag gjorde det här trädiagrammet. Sannolikheten för att den andra kolaburken också är en kola. Det är ju då en kolaburk kvar av totalt 3 stycken burkar. Så sannolikheten är 1/3. Så jag skriver så här. Sannolikheten är 1/3. Svar. Sannolikheten. Är. 1/3. Alltså 1/3.